Kan är redo att blåsa igång den första halvleken på Rambergsvallen, och som sagt, det ska bli spännande att se här nu hur BK Häcken tar sig an den här första kvarten. Ja, precis. Det kommer nog sätta lite standard här. Jag kan tänka mig att Djurgården som sagt kommer vara lite försiktig här, spela mycket på omställning, och Häcken är ett bra omställningslag också, så det kan bli lite att de bjuder på samma typ av spel här. Vi får se. Hellqvist, som jag har varit här länge under hela den här resan som Häcken har gjort, och nu är man kanske på väg att etablera sig i den absoluta toppen av allsvenskan. Man tog sig upp 2008 och har sedan byggt undan för undan. Ja, det är ett lag som de har gjort det mesta rätt sista åren här. De har hittat bra importer, de har haft kvar nyckelspelare och kunnat bygga ett väldigt bra lag som jag känner är ett väldigt moget lag. I fjol var det nära att bli guld till och med, och i år är de guldfavoriter. Stickare för Feisulaha och inte offside. Feisulaha kan avsluta själv, spelar in istället mot Solinak som nickar den mot mål. Men där finns Kjellqvist och kan ta hand om den bollen. Ändå en ganska positiv start för Djurgården med ett par hörnor och ett par hyfsade lägen. Ja, Amartey här har slått några fina bollar också, så det är en bra start, helt klart. Mustafa El Kabir lyfter in bollen. Den går till Dio Williams, och här har vi möjligheten med ett mål. Där har vi första målet. René Makondele, där kom första målet. I den 12:e minuten, och han prickskjuter den där bollen. Mycket, mycket bra. Dio Williams nickar ju ner bollen perfekt till René Makondele, och det är 1-0. Ja, det är ett väldigt fint inlägg där innan. Det är väl Feisulaha som slår in den. Och El Kabir menar jag, ursäkta mig, som slår in den där. Och perfekt halvvolley i målvaktens högra hörn här. Så det är väldigt fint mål, väldigt fint mål. Det känns nästan som att Dio Williams ska kunna ta ner den där bollen på bröstet och avsluta själv. Men han väljer att skarva bollen vidare här. Ja, han läser situationen. Han ser det att han står uppvänd mot målet. Och perfekt träff också. Det är fotbollsgodis, verkligen. Det är en del som ju... fjol förlängde med ytterligare 3 år, och det är en viktig pjäs, och de är duktiga på det här Häcken att skriva ganska långa kontrakt med sina spelare om man tror att det kan ge resultat. Mustafa El Kabir som har skyhöga förväntningar på sig här på Rambergsvallen. Anklev, här kommer Anklev på nytt. Anklev! Stolpen, va? Utsidan stolpen. Jättefint spel, och växelspelet med Martin Eriksson håller högsta klass. Och där Sipsa blir kvar på planen. Håll för René Makondele. Makondele skickar bollen för Dio Williams, som inte offside. Dio Williams. Och Anklev. Och hur går det med Sipsa? Han är fortfarande nere på marken för räkning. Och skickar Häcken spelande utan målen. Ja, man märker det att Gerhardsson inte är helt nöjd på Ruben Ayane i det här läget. Nej, 26 meter fram till mållinjen för Jesper Arvidsson. Arvidsson skickar vägen. Ganska bra boll och bra räddning. Och här kommer Pedersen. Och så vill man ha straffspark. Men det blir ingen straffspark. Tillbaka alltså. Johansson med en passning upp mot Solinak. Kan vara lite riskabelt de där sakerna, men Kjellqvist gör det lysande. Ja, det är Kristoffer Higuita här nere i Häckens. Så vi får se en skorpion sen också. Ja, vet inte om Kjellqvist mäktar med det riktigt. Här är fint spelat. Det är René Makondele som får avsluta. Martin Eriksson också en känslig högerfot. Lyfter in bollen mot mål och Kenneth Höje. Amartey tappar bollen där. Inte något bra läge att tappa bollen när mot El Kabir. Arvidsson. El Kabir vinner bollen. El Kabir i kamp med Arvidsson. Inlägget här är bra. Niklas Söldan och René Makondele istället. Makondele. Anklev. Det där är en bra boll för Martin Eriksson som skjuter i mål! 2-0. Drömmanfall igen utav Häcken, och det är 2-0 i den 45:e minuten. Ja, det är Björn Anklev som hittar fram en fantastiskt fin boll. Helt perfekt tajmad, och
Martin Eriksson gör ingen misstag där, utan han placerar bollen iskallt. Så. Ja, det är bara att imponeras av Häcken här. Ja, det är fint spel rakt igenom. Ja, det är Makondele som hittar Anklev som på ett touch hittar fram till Eriksson. Perfekt mottag och lägger den otagbart. Ser det ut och vara. Ja, få till ett mål här ganska snabbt. Och det är klart man hade bud på ett par lägen under den första halvleken. Det ska vi inte glömma bort heller. Nej, de inledde pitt och redan tidigt i matchen så var Faisula igenom här. Men ja, det är precis som Magnus säger. De måste få till det nu. El Kabir och... bollen i mål! Oj, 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 oj! El Kabir! Så där gör man ett mål på hemmaplan i sin första match på Rambergsvallen. Det är ett grymt mål. Den seglade in i krysset. Jag tror inte att det är tänkt som ett skott på mål. Jag tänkte just säga att det där inlägget, det var lite för dålig fart på det. Men det seglade ju in. Det blev en ytterskruv rätt upp i bortre krysset. Så... ja... ja, det är målskyttar. Det är målskyttar som gör sådana mål. Titta och njut av detta och Makondele spelar fram till målet. Ja, det är ett grymt avslut. Ja, slash inlägg. Det får vi ta man efteråt. Häckens hörna. Den Eriksson. El Kabir tar plats framför Kenneth Höje. Ja, det är El Kabir som nickar in 2-0. Han tar plats, tar ett par steg ut och nickar in 4-0. Så fri får man inte stå bara i straffområdet. Han är ju framför målvakt och backar ut. Och då ska ju någon gå dit och trycka till den. Men framförallt så är det någon som har den zonen. Och, ja, nej, jag... han har spänst och han har timing och han har precis gjort mål. Och det är klart att då har man självförtroende. Men det är ju lite på tok för billigt är det. Oj, vad man producerar målskyttar. Mattias Ranege var målkung 2011 i Häcken. Boris Majed 2012. Är det den här killen nu 2013? Ja, som det ser ut nu så verkar det vara så. Nej, de har en förmåga att hitta rätt spelare för sitt spelsystem. Boostat lite i alla fall. Skulle man gå mållös här så har man spelat 337 minuter utan spelmål. På fantastisk utspark, ja. Alltså. Dio Williams, vad kan han göra? Lura Bergström. Dio Williams håller i bollen, letar efter passningsalternativ. Dio Williams, härlig teknik. Kul att Gerhardsson slussar in sina unga talanger också i tidigt skede på Allsvenskan. Han har inte varit rädd för det. Han skickade in Nasir Mohammed som gjorde dundersuccé i sina första matcher. Det här är fint spelat. Och skottet strax utanför. Utav Ojala som kommer in och är nära att göra mål i sin nya klubb. Utav det där är ett skott som sveper utanför, men till slut så är det 4-0 för Häcken och inget snack om saken. Nej, det var aldrig i fara Häckens segern här, utan de hade sina 3 poäng hela den här andra halvleken. Speciellt efter 3-0-målet som kommer direkt där. Så det jublas på Hisingen idag. 4-0, det var som sagt inget snack om saken. Häcken var det klart bättre laget och en dyster kväll för Djurgården. 0-4 och 3 tunga skador dessutom.